Hej och välkommen till Heroes and Generals med mig, Leif. Ja, med den här videon så tänkte jag ge er lite vägledning om hur funktionerna i det här spelet fungerar. Så ni inte gör samma misstag som mig och köper en massa onödiga saker ni kanske inte behöver. Som ni kanske ser här. Det är tre nationer att välja på. Amerikaner, tyskar och ryssar. Och då gjorde jag misstaget att köpa en extra infanterisoldat. Som jag inte behöver egentligen. Så där ser man då vad lätt det är att göra fel om man inte känner till spelet och dess funktioner, om hur saker och ting fungerar. Och det är det jag kommer hjälpa er med här då. Och nu är vi alltså inne i huvudmenyn. Och det är här du har dina soldater till vänster. Du kan välja nation här då. Du har ju alltid en soldat från varje nation, det vill säga amerikaner, tyskar och ryssar. Och det första du bör göra där du Ja, innan du börjar spela, det är att du har ditt vapen i första rutan här. Då klickar du på den skiftnyckeln där. Och så ser du till att du bockar i rutorna med auto repair, auto refill. Allt eftersom du låser upp saker, som jag har gjort här på min M1 Garand. Heavy spring och field trigger jab. Det är att du också bockar i auto repair på de grejerna, allt eftersom du låser upp dem. Så var noga med det. Sen ser dina uppgraderingar här, saker du låser upp. Och kollar jag på den här så ser jag hur mycket jag har kvar här, hur mycket poäng jag måste ha. Då har jag ungefär 1200 poäng innan jag låser upp nästa uppgradering. Ja, jag har låst upp den här Dynamite Lover. Ska jag ha låst upp? Eller? Nej, det här är nog nästa uppgradering på min amerikanska soldat. Jag tror det var den ryska soldaten som låste upp Dynamite Lover. Jag törs inte säga säkert. Men i alla fall, ni ser ju här hur er upplåsning av saker utvecklas. Och då kan man faktiskt även, om man vill påskynda och kunna låsa upp någonting, så kan man faktiskt betala antingen krediter eller guld för att komma till nästa graden. Ja, nästa graden, ja. Så om jag kollar där till exempel, så har jag en bit kvar innan jag kan låsa upp M2A3-granaten. Och det är en antipersonell mine. Så, och de uppgraderingar jag har till min M1-garand, det ser ni här då. För att här, om jag går in på ammunition här, allt eftersom så kommer du även låsa upp ammunition här också. Och då har jag tre typer av ammunition uppblåst här. Det här är ju i och för sig den du börjar med. M2 1306 bål. Och om ni tittar på tavlan här så kan ni se hur träffbilderna förändras. Allt eftersom jag klickar mellan ammunitionstyperna här. Man kan även, ja, du klickar på rutorna så ser du ju träffbilderna på tavlan. Och även hur kraftammunitionstyperna är. Hur olika kraftammunitionstyperna är. Hur mycket skada de gör och så vidare. Så om vi tittar på det första där. Nästan 50 där. Tittar på Match M72. Den är över 50. Black Hornet, lite över 50. Och Birdie Clay Mark 3. Den gör mycket skada. Och den har inte jag låst upp än. Och där ser ni, jag har en bit kvar där. Innan jag får den ammunitionstypen tillgänglig. Om jag klickar på min ribbon där så ser ni att jag kan påskynda processen genom att betala silverkrediter eller guld för att låsa upp den ammunitionstypen. Men jag har bara, ja, det är 4000 poäng kvar ungefär innan jag kan låsa upp den ammunitionstypen. Så att, och sen krediterna, med tanke på att uppgraderingar och så vidare är väldigt dyra, så kan det vara värt att samla poäng för att låsa upp dina uppgraderingar snarare än att betala silverkredit eller guld för att få tillgång till din nästa uppgradering. Sen är det också det att är det så att det är en del som du verkligen vill ha och behöver, så kan det ju vara bra. Ja, så kanske man vill använda sig av silverkrediter då för att låsa upp just den grejen, om du verkligen nödvändigtvis behöver den. Så, ja. Hela spelet är ju som sagt, eller hela menyn,
kommer ju då upp i ett webbläsarfönster. Och själva spelet, spelfönstret, kommer upp i ett separat fönster. Och sen är det även på handgranaterna, så är det också viktigt att där är då första granaten du har. Du kan även låsa upp andra handgranater också. Även stridsvagns, eller ja, anti-tank mine som det kallas. Och tänk på det efter du har bockat i här på auto repair, auto refill på ammunitionen på ditt gevär. Så var även noga med att du går in här på handgranaten och bocka i auto repair även på den. Så slipper du tänka på det. För annars får man betala silverkrediter för att reparera och så vidare. Och det kan vara skönt att slippa tänka på sånt om man bockar i auto repair, auto refill på ammunition, gevär, handgranaten. Och nu klickar på fel fönster där, men ni förstår vad jag menar. Där. Så att ni bockar i, ja, vad gjorde jag nu då? Där. Så. Att ni bockar i auto repair på allting. Och allt eftersom ni låser upp. Och då fungerar det så att nu har jag ammunitionstyperna som jag visar. Och hur långt ni har kvar innan ni kan, innan ni har den ammunitionstypen tillgänglig på det här, ska säga, ribbon. Jag vet inte vad översättningen är på engelska, men. Och då kan jag även gå in och se hur eran, hur det utvecklas. Här har jag field trigger job. Och här ser ni hur pass geväret är uppgraderat. Och det enda jag saknar nu på mitt gevär, innan det är fullt uppgraderat, min M1 Garand, är då siktet och pipan. Och vad är det då för pipa? Jo, där. Ska vi gå in och kolla. Stainless steel barrel. Och det här är en rostfri pipa. Kostar 28 400. Så uppgraderingarna till ditt vapen och även andra vapen du låser upp och kan köpa är ju väldigt dyr faktiskt. Så det gäller att spara krediter. Det gäller att vara sparsam med krediterna, om jag uttrycker det så. Sen faktiskt kan man även ändra utseende om man klickar där. Där har ni ju fabriksutseendet på bussen. Fabriksstocken. Och hur den ser ut från fabrik. Men du kan även, där har du mörk valnöt. Och en ljus stock. Jäkligt snygg. Den här färgen har jag på min ryska bussa. SVT 14. Sen har du även pepperwood. Och ni ser vad det kostar också. 20 000, 64 000, 49 000. Den här färgen gillar jag. Jäkligt snygg. Så den här färgen kommer jag vilja ha på min M1 Garand. När jag har råd, vill säga. Sen har jag även frogskin. Kamouflage. Jävligt snyggt. Combat green. Också snyggt. Death for glory. Jävligt snygg. Och den kostar då 80 000. Så det är en hel del krediter. Jag kan också säga det att de olika stockarna påverkar inte träffbilderna som ser där nere. När jag klickar emellan. Det är rent kosmetika faktiskt. Sen är det även så att om ni inte vill uppgradera ert standardvapen, så behöver man faktiskt inte göra det heller. Man kan gå förbi de här sakerna. Man behöver inte uppgradera sitt gevär. Du kan fortsätta och jobba på att låsa upp till exempel. Den här har inte jag låst upp än. Men om inte jag vill uppgradera mitt Garand, så kan jag faktiskt bara jobba på att spara krediter och samla poäng för att låsa upp till exempel M3 Greasegun. Hur långt har du kvar? Ja, jag har ungefär 2000 poäng kvar innan jag kan låsa upp min M3 Greasegun. Den här är väldigt bra i närstrid. Ett väldigt bra närstridsvapen. Och eldhastigheten är ganska låg faktiskt. En M3 Greasegun hade en eldhastighet om cirka 400 skott i minuten. Och visst, det kan låta väldigt lite, men å andra sidan, en kulsprutepistol med låg eldhastighet har bättre precision än en kulsprutepistol med hög eldhastighet. Men en kulsprutepistol är också ett bra vapen för närstrid och hålla fiendens huvud nere. Så, men jag kan utan tvekan säga att M3 Greasegun är ett bra vapen. Jag har mött många sådana och de är inte roliga att möta faktiskt. Och här ser ni även att jag kan använda krediter för att låsa upp min M3 Greasegun redan nu. Istället för att samla poäng. Men med tanke på att jag har 2000 poäng kvar.
ungefär innan jag kan låsa upp, innan min M3 Grease kan är upplåst. Så att jag väntar faktiskt. Jag tar den tiden det tar och samlar poängen för att låsa upp min M3 Grease. Och även i butiken så kan du köpa. Här har du ju även de här. Här kan du köpa guld till exempel. Och det kommer man väl prova att göra förr eller senare. Membership. Och det är väl om man vill ha ett premiumkonto. Och jag vet inte om det är precis som i Heroes and Generals, som i andra online-spel, att om du har premiumkonto så får du också mer krediter. Jag kan tänka mig att det är något sånt. Och, ja, i och för sig, här står det ju 25% credits earned eller mer credits earned. Och så vidare och så vidare. Det är bara att kolla här. Här 25% Ribbon XP gained, extra combat badge slot och så vidare och så vidare. Så visst, du får ju fördelar med ett premiumkonto. Och här har du 75 000 krediter för 24 timmar. 30 dagar kostar 598 000. Nej. 598. Ja, skitsamma. Ja. För 30 dagar kan man även betala guld. Och här för 90 dagar. Fan vad jag är dålig på siffror. Länge sedan man gick i skolan, det märks va. Soldater. Här har du då soldater. Och du kan alltså köpa soldater här. Du måste nå vissa typer av ranker för att få de här tillgängliga. Nej, det behöver man. Nej, faktiskt inte här. Inte i butiken. Men ni ser också vad de kostar. En fallskärmsjägare, 323 000 eller 3700 guld. Och då har du alla nationer här också. Men däremot, ska vi se, där har du assault teams. Okej. Där måste man ha en viss rank för att kunna få dem. Nej, inte riktigt. Okej. Här kommer ytterligare en tavla upp med vilka krav som ställs på. Och där ser man min poäng. Och hur mycket som krävs innan jag kommer vidare till nästa. Och the soldier receives a base salary freeze. Okej. Det är de olika lönerna verkar som, eller? Och där. Ja. Det är de olika lönerna du får per timme. Så när jag kommer hit så kommer jag få 10 000 per timme, per hour. Jo, ni har även fordon här också. Och de är låsta. Unlocked with. Driver av tredje graden. Och kan även se tavlan där, vad som krävs. Jag har 97 poäng där. Och det krävs 1 000. Eller så kan jag låsa upp med krediter eller guld. Och sen butiken som sagt, det var ju den som jag. Där har ni, här kan ni köpa vapen i butiken. Ni kan köpa ett Garand, men man har ju ett Garand om man är amerikan. Nej, det är inte Garand. Det är ett Bolt Action Rifle. Och jag kan köpa det här för 92 000. Men jag vet inte. Jag provar den tyska motsvarigheten av Rifle M1903 och det är då karabiner. Det är en Mauser. Mausrevär och med tanke på att man måste göra mantelrörelse mellan varje skott så blir omladdningen väldigt långsam jämfört med ett halvautomatiskt gevär. Så att det här är nog inget gevär jag skulle vilja satsa på. Däremot om du hade kikarsikte som man också kan låsa upp. Då kan det här geväret ha en klar fördel. Men det är absolut inget vapen för närstrid. Det kan jag inte säga. Där har du ett Garand och det kostar 24 000. Pistol, jag har inte låst upp. Tactical av 50 grader måste jag ha. Där, Light Machine Gun M1918 och det är en Browning BAR 20 skottsmagasin, kaliber 30.06. Där har hon även en M1919 Browning kulspruta. Och där ser ni vad det är för krav, hur långt det är kvar här. Oh shit. Ja, jag har väldigt långt kvar innan jag kan låsa upp den här till exempel och få den tillgänglig och kunna köpa den. Och sen har ni även M1, M2 karbin. Och vad krävs för att. Ja, där, okej. Okay. Den. Ja, jag har en bit kvar på den också. Där bazooka. Och dit måste jag komma. Ända dit upp för att låsa upp.
Browning BAR. Och dit måste jag komma för att låsa upp M1 M2 karbin. Och jag tror M2-versionen kunde skjuta hela automatisk eld faktiskt av den här karbinen. M1 kunde däremot bara skjuta halvautomatisk, eller ja, halvautomatisk eld. Du får trycka på avtryckaren för varje skott du ska avfyra. Så dit upp måste jag komma för att låsa upp den här karbinen. Och det är en bra bit kvar, som sagt. Så ser det ut alltså. Och trycker close där, kommer tillbaka till huvudmenyn. Sen har du faktiskt, här har du noteringar. Och står jag här, seger. Jag har vunnit mina två senaste strider. Defeat. Och här ser ni också även hur ammunition och fylls på i ditt vapen. Och hur många krediter som dras. Sen har du även chatt här. Du kan skriva. Och du klickar på samma ruta igen. Där har du meddelandet. Och här har figuret skrivit. Därför att du är så jävla skön. Jag vet inte vad fan skrev det. Men det här är ett gammalt meddelande. 11 november. Här har vi din kamratlista. Här har jag mina kamrater. Figure, Tvarkolak, Seravel. Och där har du din... Här kan du skapa pluton. Create squad. Så väljer du nation här. Som jag väljer ryssarna. Med guards kan du spela tre stycken. Där. Där du platser för squad leader och två lagkamrater här. Men om ni är fyra eller fler... Så trycker ni på skulden där, create squad där, och så tar ni infanteri där. Då kan det vara ända upp till 6 stycken och spela med varandra. Recon, play together with friends as free recon. Ja. Och den här recon har inte jag låst upp än. Och inte heller paratroopers. Man kan vara 6 stycken fallskärmsjägare tillsammans. Där är även pansar. Så om en person har en stridsvagn, som jag har förstått det som, så kan man vara 3 stycken som en stridsvagnsbesättning. Och där har vi då Fighter Squadron. Man kan vara 4 stycken. Så man kan flyga. Man kan uppenbarligen flyga flygplan. Jag har inte sett något material från den här typen av spel faktiskt i Heroes and Generals. Men jag kommer det förr eller senare. Och det är ju då när du har, om jag skapar en squad där med guards och jag har en lagkamrat i squaden som kanske vill gå in och ändra någonting på sin huvudmeny, på sitt vapen eller köpa någonting, uppgradera någonting, så du behöver inte upplösa squaden, utan du trycker bara där då så kommer tillbaka till huvudfönstret. Så om du går in i butiken och köper någonting eller ändrar någonting på ditt vapen eller vad det nu är, då trycker du och har gjort det och vill gå tillbaka till skaden. Då trycker du bara där igen, så kommer man tillbaka till skaden. Trycker redo, enter combat, där, och så trycker man stage battle. Om man trycker här, för att kunna få den här konfigurationen tillgänglig, så måste man ha kommit till rank 5. Och det ser ni där. Rank 5, rank 5, rank 5. Och jag har inte kommit till rank 5. Så jag kan inte spela den här typen av spel i Heroes and Generals. Så för mig så är det stage battle som gäller. Om jag trycker där nu så ser vi här kartorna som du kommer få börja med. Och även kommer kunna låsa upp allt eftersom du spelar. Då har vi Airfield, Factory, Forward Airfield, Mountain Town, Town. Så när du börjar spela så kommer de här fyra kartorna vara tillgänglig. Och då är det bara att trycka Find Battle så kommer du in i striden. Och då kommer ett nytt fönster öppnas ovanpå det här webbläsarfönstret. När man då går in i spelet. Och ja, det är bara att trycka Delete Squad där. Och Cancel. Så kommer jag tillbaka till huvudfönstret, huvudmenyn. Och sen har ni även
Här training, här kan man ju träna då, om man är ny för spelet. Player account, här är mitt konto då, standard member tier 1, okej. Jag har standardkonto, inte premiumkonto. Här har du dina settings. Ja, vad händer nu då? Nej. Ja, där var dina settings. Där. Där har du hjälp, settings. Då har du bara musiken här som du kan ändra volymen på. Miscellaneous, om du uttalar så. Jag vet inte hur det är. Preload solid images, preload ranking, men jag vet inte vad det betyder. Spelet är fortfarande en beta dock, men det är väl kanske någonting som kommer utvecklas. Jag vet inte vad det är för någonting. Och chatten, och det är väl front size, ja. Men då kanske ni undrar, hur ändrar man då grafikupplösning och så vidare? Ni kan inte ändra grafiken först ni är inne i en strid, och då trycker ni på escape. Och då kommer en ruta upp där ni har grafikinställningar och så vidare. Så man kan inte ändra grafikinställningarna förrän man kommer in i spelet. Och sen här då när vi är rutan då för att logga ut. För att logga ut. Sen combat badges har glömt att ta upp. Allt eftersom ni spelar så kommer det låsa upp sådana här så kallade combat badges, medaljer. Och varje medalj har faktiskt egenskaper. Eller ja, de kommer ge eran soldat olika typer av egenskaper. Så om jag klickar på grenadjär utmärkelsen. Där är då brons, finns även silver och guld. Soldiers experienced in the handling of explosive will know exactly how to trim their detonators and explosives to get the most out of them. Increase damage from explosives. Så, ni ser här att när jag klickar på den där nu. Den är ju här uppe nu. Om jag klickar på den där, equip. Okej, då skulle den komma upp där. Så. Okej, den är equipped nu. Så om jag stänger där, men det är konstigt varför den är nimble där nu då. Ja, skitsamma, men om ni klickar på en sån här utmärkelse. Klicka på den, equip. Nu står det unequip. Jag gör så. Så om jag klickar på den som är där, nimble, ska vi se. Vad den står för. Nu hittar han säkert. Vart fan är den nu då? Nimble. Vart är den då? Vart fan tog den vägen då? Ja, men som sagt. Allt eftersom ni låser upp utmärkelser här. Klicka på en utmärkelse ni vill använda er av. Alla utmärkelser har olika egenskaper som kan ge eran soldat fördelar med uthållighet. Ni kan ta mer stryk och så vidare. Här har ni till exempel mechanic. Experience with engines makes you better at repairing any type of vehicle. Och då är det att i butiken, jag tror även ni låser upp också, jag vet inte, men i butiken så kan ni även klicka här. Så kan ni faktiskt där. Den har inte jag låst upp. Driver 50 graden. Och det här är ett verktyg för att reparera saker och ting. Sen kanske jag har glömt. Här är ju fordon. Ni har möjlighet att låsa upp. Eller eran plats för fordon. Och den kan låsa upp när jag blir en förare av tredje graden. Och jag har inte kört så jättemycket fordon i Heroes and Generals. Jag brukar ofta cykla. Men tänk på det när ni spelar också. Passa på och kör så mycket fordon ni bara kan för att samla poäng till att kunna låsa upp ett nytt fordon som ni kan köpa senare. Så det kan vara bra att veta. Sen. Jaha, okej, här har ni även olika typer av uniformsfärger också. Och det är bara att köpa dem, men ni ser ju också vad de kostar. De är väldigt dyr. Och där också, jag vet inte om det gör någon skillnad. Det verkar bara vara kosmetika egentligen. Där har ni tan. Okej, ljusfärg. Assault teams. Ja. Only company officers, field officers and generals may command and deploy assault teams in the war.
Ja, men jag hoppas jag har fått med huvudfunktioner i alla fall i Heroes in General som kommer hjälpa er att komma igång med det här spelet. Så ja, jag får önska lycka till där ute på slagfältet. Sköt om er, ni får ha det så bra. Hej då!